til skandinavisk. Neste taler Åsa Torstensson, og deretter Annika Engblom. Tack, fru president. Det är historiskt att Nordiska rådet kan prata säkerhet och försvar. Men mittengruppen anser att det är synd att denna diskussion inte har någon formell ställning. Vi kan ju fritt använda talsrätten som vilken riksdagsledamot som helst i våra egna parlament. Men som Nordiska rådet har vi inga mekanismer som garanterar inflytande gentemot ministrarna. Ministrarna har inte heller någon plikt att agera som ett ministerråd istället för att var och en minister agerar för sitt eget land. Trots detta anser mittengruppen att denna dagens session är mycket viktig, och vi är glada över att ministrarna har varit så aktiva i diskussionerna om säkerhets- och försvarsfrågorna. Vi har idag hört om det väl fungerande och flexibla Nordefco-samarbetet. Men, kära fru president, dock handlar själva försvars- och säkerhetssamarbetet i princip om hela Norden. Det handlar om en gemensam överblick på säkerhetssituationen. Det handlar om en gemensam debatt om Nordens gemensamma utmaningar. Det handlar inte enbart om försvar utan också om medborgarnas säkerhet i en mycket bred mening. Mittengruppen anser att den nordiska utrikes- och försvarspolitiken bör politiseras och demokratiseras. Mittengruppen vill att vi får ett ministerråd vars arbete förbereds av ministerrådssekretariatet i Köpenhamn och kontrolleras av Nordiska rådet. Vi vill ha en systematik, målmedvetenhet och en mycket tydlig folklig förankring i det nordiska säkerhetspolitiska samarbetet. Poängen är, fru president, att det inte räcker att varje parlament debatterar försvars- och säkerhetsfrågor var för sig, utan det ska finnas ett forum där parlamentariker från hela Norden och alla riksdagspartier kan samlas för att byta åsikter och erfarenheter. För detta ändamål finns redan Nordiska rådet. Så, fru president, låt oss använda detta verktyg till fullo och ge de nya uppgifterna till de redan existerande nordiska organisationerna. Tack så mycket.